Josefin? Ja. Jag har tyvärr ingen mat här. Är det maken som är där? Ja, jag vet inte. Jag kan inte se nu för jag väntar på att ungarna ska titta fram. De går och gömmer sig. Kolla, nu. Nu börjar man se dem. Ha. Vilka småttingar. Ja, där är en till. Det ska vara en till, tror jag.